Nu vinner vi guldet! Nu kör vi! Kom igen då, Sverige! Jag hoppas att vi i alla fall klarar oss ur gruppen. Det blir svårt. Man säger att vi har slått Italien och så här tagit och så vidare. Men jag tror att vi ska upp en nivå till om vi ska gå en bra bit i det här VM:et i alla fall. Nu kör vi! Kom igen då, Sverige!